Då kommer vi till det här som är friggebod-grejen liksom. Friggebod. Om friggebod har några olika regler som man måste följa för att man ska slippa bygglov. Och det är att ytan får vara ytan max, alltså som mest 15 kvadratmeter. 15 kvadratmeter. Den får vara höjden. Den får högst vara högst 3 meter. Dessa måtten måste vi liksom ha koll på. Och då måste jag tänka här först. Hur stor är ytan? Den är 15 kvadratmeter. Det vill jag ha 15 kvadratmeter. Och hur lång är väggarna då? Jo, den kan vara 5 gånger 3 meter. Va? 5 gånger 3 är 15. Jag väljer det för det är det lättaste. Och sen så då måste jag ju tänka om. Nu ska det ner till skala, va? Då tänker vi här skala. Och jag valde ju skala 1 till 20. Då, hur många centimeter är detta? Jo, det är 500 centimeter. Dela med 20. 50 delat med 2, ja det är 25. Den är 300. Delat med 20, för det är skalan. 30 delat med 2, 15. Då har jag måtten nu på min friggebod. Den ska vara 25 meter på ena hållet och 15 på andra centimeter, förlåt. 25 centimeter, 15 centimeter. Höjden, ja den är ju 3 meter och det är ju 300 centimeter. Lika med 300 centimeter, va? Så då delar jag 300 med 20 för att få veta hur hög den ska vara på ritningen. 30 delat med 2 är 15, ja. Samma som jag hade där. Okej, så då ska den vara 15 hög centimeter. Nu ska vi gå till ritningen, hur vi gör. Suddar vi det här. Det kan stå på. Då är det så här. Kom ihåg, bredden 15, va? 15. Och längden 25. Dit. 25. Dit. Jag börjar med planritningen. På planritningen visar jag var mina fönster och mina dörrar ska vara. Och nu kommer ni ihåg att dörren, den skulle vara 5 cm. Ja? Så att jag sätter min dörr 5 cm in och så skulle den vara 5 cm lång. Och då gör jag så, jag lägger linjalen så och drar ut 5 cm så jag får dörren precis 5 cm och gör en liten böj ner till dit. Sen suddar jag ut det här strecket så får jag en dörröppning också. Jag sätter ett fönster på sidan här och det vill jag ska vara härifrån till hit. Och då gör jag så här. Tar med min linjal och där också. Så, suddar ut strecket emellan. Då har jag ett fönster där. Sen kommer ni ihåg att jag vill ha ett långt fönster här på den sidan. Och då gör jag det här också. Jag gör 3 in. Samma här. 1, 2, 3 in. Så. Sätter ut mina fönster. Hoppa. Och sen så kör jag upp här. Och här. Där har jag den. Det är min planritning. Jag vill att det ska vara öppet här inne. Jag vill inte ha några väggar utan jag vill att det ska se ut så här. Okej. Skalan är 1 till 20. Om jag nu ska sätta ut mått hur långt det är. Ja, då drar jag ut här från väggen. Hit och hit. Och hit, va? Sen drar jag streck så som visar att det är därifrån till dit måttet är. Och då sätter jag ut det måttet som är i verkligheten. Alltså här var ju 5 meter, 500. Jag använder centimeter då. Här gör jag samma sak. Eller ut här. Och här. Drar mitt streck emellan. Och här var det ju 3 meter, alltså 300 centimeter. Okej. Jag kan göra samma sak här, visa vad dörren är och fönstren är. Jag visar bara det här nu.
Så, vi går vidare. Nu ska vi rita vyerna, alltså hur väggarna ser ut, hur de olika väggarna ser ut. Hur ser det ut om jag står och tittar på huset härifrån? Hur ser det ut om jag står och tittar härifrån? På planritningen som detta är, där visar man ju var fönstren och dörrarna sitter. På det vi ska göra nu, där visar man hur fönstren ser ut. Hur stora och hur långa de är och så. Men de ska vara placerade där. Och då kan det vara smart att dra rakt ner här. Va? Ska vi se. Den var... Hur hög skulle den vara? Jo, den skulle vara 3 meter och det var 15 centimeter hög. Det betyder att den ska vara 15 här. Då drar jag upp 15. Och den ska vara lika lång ju, 25. För det är denna vägen här jag gör nu. 25. 25. Och 15 här va. Så. Där är väggen. Dörren. Den var ju 5 cm in. Så dörren ska börja här 5 cm in. Där ska dörren börja. Sen var dörren 5 cm bred. Då ska den sluta där. Dörren var ju, räknade vi ut, den skulle vara 200 cm i verkligheten. Och så delar vi ju med 20 och det blir 10 cm. Då ska den vara 10 cm hög. 10 hög. 10 hög. Okej. Så dörr 10 cm hög. 5 cm bred. Så, då är dörren där. Där ska dörren vara. Det är fönstret där. Det ska vara 5 cm från dörren ska fönstret börja. Det börjar där, sätter jag en liten prick. Och mitt fönster var ju 5 cm. Och då sätter jag en prick där också. För nu ska jag visa hur fönstret ser ut liksom när jag tittar på det. Det kan ju vara format så här. Men det kan ju också vara ett smalt fönster här uppe. Eller bara ett vanligt fönster. Va? Så att jag ritar ut så som jag vill att det ska vara. Jag tänker mig ett fönster som börjar en bit ifrån marken och går jämnt med dörren. Jämnt med dörren vill jag ha det. Så här. Då lägger jag linjalen så det går jämnt med så. Och här nere, jag vill inte att det går ända ner till där, men jag vill att det är ett fönster som ger mycket ljus in. Så. Då är det så här att väggen, om jag står och tittar på den, ser ut så här. Nu gör jag samma sak från det här hållet. Den väggen här är ju 300 bred, alltså 15 cm. 15. Och höjden, ja den måste vara 15 nu. Så, och här blir det också 15. Så. Och så har vi den sista där. Så. Där är den väggen som är här. Och då tittar vi, nu ska vi rita in det fönstret och det är 3 cm från varje håll. Va? Så att då gör jag så här, jag lägger linjalen här, tar 3 cm in, 3 cm, 1, 2, 3, där. Här emellan ska mitt fönster vara. Sen bestämmer jag själv hur det ska se ut. Och det här fönstret vill jag ska vara lite högre upp på väggen. Så då lägger jag det lite högre upp. Jag lägger det 1, 2, 3, 4, 5 säger vi. Så. Och jag gör samma här. Jag drar bort strecket här först. Så. Och här. Hit. Och sen sammanfogar jag de två. Så. Då har jag ritat den väggen och den väggen och sen gör jag samma sak här och här. Nu har jag inga fönster och inga dörrar här så att jag behöver inte rita de här. Men här ser jag tydligt vad detta är. Hur det ser ut. Och så här ska det se ut när ett hus är färdigt också.